Hjärtligt välkomna ska ni vara hit till Salemkyrkan. Jag heter Johan Jordeskog. Och jag heter Björn Fredriksson. Men idag kommer vi faktiskt inte fira gudstjänst härifrån Vargön. Utan vi kommer vara med och fira gudstjänst tillsammans med flera EFK-församlingar i västregionen ifrån Korskyrkan i Borås. För det är så att vi i Salem, vi tillhör Evangeliska Frikyrkan och Evangeliska Frikyrkan, EFK, ordnar en konferens varje sommar som heter Torpkonferensen. Men på grund av pandemin så kommer det inte vara en fysisk konferens på en plats, utan i år så kör vi en turné. Och då hakar vi på ifrån Korskyrkan den här söndagen. Det här är en fantastisk möjlighet att vara med. Du som har varit på Torp i många år kanske och känner att du inte kunde komma dit i år. Nu får du chansen. Torp kommer till dig. Och vi får liksom också vara med i den här härliga gemenskapen av kristna i Västsverige i vårat samfund. Så häng på, det här är ett sätt att ha gemenskap på ett lite annorlunda sätt och känna delaktighet, att vi är del i något större nu under covid-tider. Så lämna den här länken nu och så går du in på den länken som står i beskrivningen till det här klippet. Så kommer du till sändningen från Korskyrkan i Borås istället.